Sekund für unser Fünfter. Er ist auf die Pferde per Sekunde weit. Und ein verfuschter Poengel. Eins von den Herzen hier, ein Wild, vor den Kuhl. Die Kurse, die Nallen und Winsor. Och! Och här killarnas största koncentration inför den här matchen har varit att inte gå sönder. Lasse Boke Karlsson spelar på sina 2-3 zon här. Det är de bästa. Helsingborg och Berg med många landskamper. Skyttevall! Också han. Denna säsongen gjorde Åke Skyttevall 14,5 poäng i snitt. Och Chris Björnberg lägger i 2 poäng. Chris Grönberg som spelade på Lafayette College, kom till Alnit och sen även blev svensk mästare med Hageby. Kom igen nu publiken, vi gör några matcher här! Lasse Boot! Larry! Och Empa för uppmanaren, Anders Emilsson. De här killarna är alltså... bra retur där! Och Kim Karlsson! Dock utan tejpat finger den här gången. Kolla vilka passningar! Micke Sundqvist! Peter Gunterberg som snittade 11 poäng den här säsongen 78-79. Christian Feldreis, också han har ungefär 11 poäng. De svingar runt bollen bra, men kom igen nu! Det är en defense nu på Uppsala! Oj. Vänta nu, det här ser ut som vanligt. Kom igen Uppsala! Publiken, ge dem allt nu! Och jag ser Claes Åhammar och Jösse Abrahamsson som dömer. Claes, vad är det som händer?
Lindfors. Han som avgjorde den femte och avgörande finalen i Eriksdalshallen. Oh! Och det är 2 minuter och 20 sekunder kvar av den sjätte finalmatchen. Och det är Ludvig Erik. Kom igen Ludvig, det är över här nu. Larry mot Stene, de här killarna kan varandra väl. Flera av dem fyller jämt nästa år. Och det är inte 30 de fyller på. Vilket lag han spelade efteråt. Och se de här tickarna, vilken koncentration! 49 sekunder kvar nu, kom igen nu sista killar! Publiken, nu gör de allt! I Uppsala, nummer 5, Lasse Borg!